Och en nägel i källaren. Och ja, ska jag tvätta. Det gick på praktiken idag. Men så trött. Så trött. Nu på eftermiddagen. 12 till 2. Ja, de 2 timmarna. Alltså, det var som att det gick slow motion. Det var helt sinnessjukt. Det var skitjobbigt. Så, nu ska jag köra ett gång 2 maskiner. En på 60 och en på 30. Faktiskt. Så, ja. Ni har ju varit här nere och sett när jag har tvättat, så behövs inte filmas in nu. Så det var bara lite snabb genomgång under dagen. Ja, jag vet inte om det blir den här videon eller om det blir mer video. Vi får se. God kväll. 20:12. Jag sitter fortfarande uppe. Ja, det är ju ingen fara för min del ändå. Jag är ledig imorgon, men det är ju dumt att vända på dygnet som jag redan har gjort. Jag har hittat ett nytt spel som jag sitter och klinkar på, bokstavligen. Det är Pianogrissimus, det är jätteroligt. Ja, jag tycker väldigt mycket om detta just nu, så att jag har bara så fastnat. Jag fick mat igår ju, och jag gjorde en köttfärsröra idag. Och den var jättegod. Imorgon är det tisdag och då är det inte en fisk. Men jag kör faktiskt på en kasslag stroganoff imorgon istället. För att det blev tomat. Puré eller tomat kross över, så jag kan utnyttja det imorgon igen. Det är nästan samma sak, men det är kasslar i. Ja, dagen har varit hyfsad. Jag var trött på jobb, det kändes som slow motion i och för sig, men jag är död trött. Förlåt. Så. Ja. Vi har inte mycket roligare så här. Så godnatt och sov gott. Ses vi imorgon.